sig. De hade ju börjat klippa. Han var helt lugn på slutet. Han vände sig mot mig lågmilt och så sa han: du kan få mina vingummin, Rutger. Det var hans sista ord och han sa dem precis där du ligger nu. Ja, det förändrar saken. Det är nog inte rätt på mig att ta den här sängen. Det känns ju som att ligga på hans gal. Nej, vi får byta tillbaka igen. Nej, jag vill inte byta tillbaka. Vadå? Jag känner den här killen. Du tror väl inte jag tänker över på hans dödsbädd? Men jag tänker inte ligga på någon dödsbädd. Lägg av nu! Vad håller du på med? Men jag håller på mina rättigheter. Ja. Skit i rättigheterna nu. Så slipper du fläskfläsk. Jag ser det som inte bara en enda lösning.